Vi har mycket Stare, ni får med en poäng från Råsunda. Riktigt dålig start. Det är bara det stämt, jag sätter bara. Ja, bra. Vi kör om det, Ja. En poäng fick ni med från Råsunda. Berätta om känslan efteråt. Ja, det är klart att vi ligger under tills det är 20 sekunder kvar av matchen. Och det är klart att vi lyckas forcera in och grisa in ett skitmål i slutsekunden. Så det var väldigt viktigt för oss. Hur upplever du matchen? Jag upplever att vi har ganska bra kontroll på matchen fram till AIKs mål där vi blir sårade och vi tappar formen i laget och känns det som inte vi har den riktiga kraften för att kunna gå in och vända den. Så därför känns det som att det var egentligen bara de sista minuterna igen som vi fick ett visst tryck igenom när vi lyfte in och sådär. Men fram till AIKs mål så tycker jag att vi är bättre. Känslan att vara tillbaka på Råsunda som motståndare? Nej, men det är väldigt viktigt för mig att jag fokuserar på att förbereda mitt lag maximalt. Sen har jag en historia här och det är klart att säga att det inte var speciellt. Då ljuger jag. Samtidigt så är jag så fokuserad på att mina spelare ska göra en bra match. När kommer första segern för IFK Göteborg? Den kommer väldigt snart. Tack. Märkte också att